Yeah, sure. Hello everybody, Nigel here, welcome back to Halo 5 Guardians. I'm gonna play some custom games with my friends here. Whoa. And yeah, we're of course gonna speak in Swedish. Hello. Because they're lazy suckers. All of them. You lazy buggers. Dang you. And I hope you will enjoy it. So, hur många matcher ska vi köra till? No, they will not. Nej, såklart de inte kommer tycka om det. Nej, det gör de aldrig. Nej, men så är det ingen som vill spela med mig. Vad snackar du om? Du kan väl följa med mig och handla? Nej! Nej! Ja, nu har det börjat video här, du kan inte åka och handla. Eller hur? Jag kan inte sticka iväg och handla nu när jag håller på att köra med. Vad fan, ja. Man ska vara social eller vadå? Ja. Nej, det får, nej, det behöver ja, inte. Men då får du följa med och handla imorgon. Ja. Imorgon. Ja. Imorgon. Ja. Du måste börja gå och röra dig utanför dörren. Infected town. Ja. Bla bla. Det som är det. Jag förstår inte varför det blir så här. Ja, för att det är kamera. Jag har packat upp någonting. Jag har gått in på den och jag har under på. Du har inte en ordentlig kamerabild som du har fixat. Det var zombie. Han kan get you! Ja, där är dog du. Kritan och svimpan. Oh, det var den här. Sofa. Det är bara fel att en viss person ska dö. Hoppa toppla. Oj, hejdå. Fan. Jag fattar inte varför jag visade att någon var friendly kvar eller något sånt. Han tog kissen. Ja. Va? Nah. Oh shit, wait, what the fuck? Watch your six! Annars blir man tagen. Jag visste inte, oh my god. Vänta. Åh jävla. Jag bara lämnade. Tap! Man får jävla panik. Ja, ni får panik medan jag är bara slaktad. Va? Jaha, okej. Okay. Tydligen var jag så duktig så jag måste vara infekterad igen. Fan. Fan, dåligt. Fan. Ja. Jaha, ska ni kampa det? Ja. Vilken bra jag. Alltså, de ser dig. Hur kunde du se mig? Alltså vi har ju rök! Ja, få det innan. Jag vet. Se, vi har ju rök på vår kropp så det är syns ganska lätt. Ja, men det tog ett tag. Noll! Så jävla mycket ammo har ni kvar egentligen? Är det två mags eller vadå? Jävla fegisar. Fegis så. Jag vill inte vara med längre. Oh. Eller orkar du inte mer? Man, stå still. Du är jag. Nej fan! Fan vad tur du hade! Jag har ett stopp kvar i mina toppar. Fan vad nej. Åh, man kunde det. Nej. What? Oj, jag är inte här. Åh gud, det lag. What the fuck? Vad för fan? Fan. Jag tycker du ser zombiesarna lite snabbare.
Jag ska nu springa dit. Okej, ja. Ja. Vaktregistrar. Fan. Så man kan inte göra någonting. Jag vill inte släsa ammo. Du låter mig göra det. Ja. Så låter jag dig stå längst fram också. Oh fuck. Oh shit. Du syns bara för det. Ja, jag visste inte. Vad fan ska du skjuta då, är det? Jag har en pistol, din jävel. Jag låter kritan slösa all sin ammo. Nej! Jag står i hörnet. Nej, nu är jag rädd, nu är jag rädd. Ja. Fan! Men vad fan är jag... Se, var är du någonstans, din jävel? Yeah. Och sitter han också en pistol? Ja, nu har han nog en liten mamma också. Okej, okay. Gigi. Aj! Jag vet inte vad det är, så först du sumpar med huvudet. Alltså. Ja. Hej då. Så länge du har den där jäkla pistolen kan du i princip snipera oss hur mycket som helst. Assault rifle, ja. Jag gillar den. Nej, pistolen. Hallå, vänta här. Jävlar vad det är. Nej, nej! Nej, fan! Ja, oh, du överlevde, oh. Jävel. Hello. Man får ju inte bli zombie igen, vad fan. Äntligen jag och Krita i alla fall. Nej, det är jag. Ja. Nämen. Tänk om man hade varit helt osynlig. Jag vet. Alla hade varit roligare. What? Alltså hur du kom... Va? Vad hände där? Du kom tydligen bakom mig. Förklara det för mig. Vad hände där? Jag tror att spel bugga. Oh, jävlar! Fan då! Hej! Oh shit, last man. Spännande. Alltså, varför gick du på mig för, jävel? Ja, det är två som har gjort något. Vad har jag gjort folk? Ja. Ja, det har jag. Kolla. Oj. Alltså, de här zombiesen är mycket snabbare på att boosta. De nya. Jo. Oh, tja. Hej. Oh. Jag slutar snipa med din jävel. Nej. Ah.
Som sagt, pistol är jäkligt kraftfull när man har väl med skott i alla fall. När man är så bra som mig. Nej, du hade ju tur att du inte blev taget först i jävel. Oh shit, vad fan är det? Ja, när man är så bra som dig. Dö på en gång. Distraction. Du visste ju att jag var där. Nej, han visste inte att jag var där. Han trollade aldrig mot dig. Ja, det är fler också. Ja. Varför laddar det sig med länge ibland? Alltså, jag fattar inte. Allt på grund av krita. Ändå är gamet. Nej. Alltså det är nog säkert börjat och vi har bara black screen bara för det. Ja, det har börjat. Jag har black screen. Fan alltså, jag håller på att ladda. Alltså, jag fattar inte vad. Där. Nej. Nu är det en som har byggt. Stackars Sam. Undan henne. Ja, han kommer säkert ta mig. Eller inte, det vet vi inte. Oh, what the? Jävlar, vad snabb han var. Wow. Han måste ha hackat. Vad sa du? Fan honom. Han var ensam zombie. Ja, han... Jävlar vad det hade blivit. Alltså, han var ganska duktig på att smyga. Inte längre. Varför inte? Nej. Fan då! Åh, så kommer alltid någon bakifrån. Ja, som vanligt. Så precis alltså. Jag gillar mer att vara för de andra zombiesarna. För att boosten är så stark. Det är skitbra. Jävlar vad många. Gör det här. That's man. Han är död. Vad tar vi vägen hela tiden? Och nu är vi ganska många. Ju. Ja. 9 pers tydligen. Nej. Lär ju jag inne. Alltså hur... Nu är vi 10 max. Det är lätt. Ja, det är lugnt. Ja, okej, där är vi 9. Okej. Fan, det är zombien. Han är säkert efter mig. Nej. Skulle inte förvåna mig. Det tror jag inte. Dum. Jag skulle precis ta den. Men. Har du täppt igen den här gatan? Eller tunneln? Ja, den var för OP. Nej, fan. Nu har en idiot som sitter och krampar. Fan. Fan då? Nej! Han har suttit fast. Jag sitter fast! Jag sitter fast! Jag sitter fast! Alltså, vad fan gör du där? Jag vet inte. Alltså... Ja, man kunde krypa ut. Vad fan gör allihopa där? Alltså, vad fan? Inget. Gangbang. Vad fan är zombiesen då? De är ju bara med längre. Ser inte att någon är AFK eller något sånt. Nej, ja, jag tror nästan det. Eller fast det är två zombies så. Så jag tror inte båda är AFK. Jaha, jag antar att de hade bara problem att hitta oss. Ja. Mer med honom. Nu blir jag dödad liksom. Om vi inte tar ha någon i alla fall. Det är ju rätt.
Jaha, du har blockat de där uppgångarna, har du? Va? Har blockat som man inte kan klättra upp där nu, eller? Ja. Jävel. Jag ser den röra på sig. Det blir för OC. Alltså, vart är de? De är där borta med wifi. Det riktigt. Ja, nu har de som dog. Ja, men alltså, de är borta vid wifi. Vad är det de väntar på? Blöj left, vad fan. Finns wifi där borta? Det är gratis wifi, du borde springa dit. Eller hur? Free wifi, yeah! Någon hittade sån. Jag har fan köpt han. Någon leker med Rocket. Ja, det finns en Rocket så. Jo, jag vet, det var ju typ jag som var dit då. Nej, det var jag. Det är helt roligt. Ja. Mm. Så säger du det. Nu ska jag gå och bli zombie så jag kan döda dig. Ja. Där är så räddade jag dig. Jag tror precis han skulle döda dig. Vad kan du då? Alltså, han är någonstans. Han spawnar säkert där nere i stranden eller något. Går du att klättra på röret? Han är på väggen. Kanske. Lol, vad fan är zombien? Verkligen inte då. Alltså det blir ganska svårt om man är ensam. Han har gett en varningssymbol på mig. Alltså han är han gömmer sig någonstans. Oh shit. Oh shit. Jaha, det hände igen. Verkligen lam. Vad ska vi köra nu då? Nej. Jag vet inte. Om han inte dödar nu. Puff on. Kan vi köra det där Escape the Planet och the Galaxy? Vad sa du? Varberg hade jag har det. Inte, jag har inte det. Det är bara att söka efter. Nej, det orkar jag inte. Eller hur? Då kan vi köra som fan Puff on. Ja. But I'm gonna end this part here and I will see you all next time. Nice tracker out. Hello. Bye bye.